Hej, välkommen till en ny video på Youtube-kanalen SUS här, ZUZ. Idag ska vi testa den här bomben som är i Boom, som jag spelar nu. Den här bomben i Boom som heter Mac Money, som tror jag betyder Mac-pengar, eller något sånt. Ja, och jag har köpt en bomb som är Superbomb. Som kommer typ var femte gång eller något sånt, kanske varannan gång. Som kommer upp ibland, för jag har köpt chans att bli en superbomb. Så jag blir det typ var tredje gång eller något sånt. Men så den kan komma upp i videon också. Men när den här bomben som videon handlar om. Nästa bombvideo som jag kommer göra kommer handla om superbomb. Men den här, så här är lite om bomben. Den heter Mac Money. Den kostar 300 Robux. Namnet översatt till svenska, Mac Pengar. Utseende, gulgrön med en typ pengarhatt. Ja, nu like och prenumerera så kör vi. Då börjar jag med att spränga den här. Det är bara gräs, den borde sprängas direkt. Ja, och nu blev den här superbomb som jag pratade om. Jag tror den är dubbel eller trippelt så mycket skada som den andra. Men det handlar mer om den i nästa boom-video. Jag tror jag kan spränga den här väggen på ett slag. Jag kommer förbi. Men den här väggen, jag tror jag kan spränga den på ett slag med den här för att den skadar så mycket. Ja, ni ser jag sprängde den på ett slag. Eller en sprängning menar jag. Den här är helt trasig, ser sprickorna. Men jag sprängde ändå inte den på ett slag för... Ja, jag vet inte varför den var... Jag stod lite för långt åt kanten kanske, så jag bara sprängde kanten. Om man gör så här, att spränga det där lilla sprickan där det inte står en människa, är osmart om man blir superbomb. För om man blir superbomb, då ska man spränga något högt torn för att skada så mycket. Inte bara spränga sig själv i någon trasig gammal borg. Men nu går jag upp här. Då ska jag förbi den här, för den här är redan sprängd. Då ska jag mörda några folk. Det är ju fler människor än bomber, kan ni se där uppe. Den siffran högst upp åt vänster är hur många människor. Och den siffran högst upp åt höger är hur många bomber. Ni ser två antal siffror där. Det är hur många människor och bomber det är. Så jag ska försöka vinna såklart. Det gör man ju i typ alla spel. Eller finns det några spel man inte ska vinna? Kan någon kommentera? Kanske förlora simulator. Men i det här spelet ska man vinna i alla fall. Och ja, ni... Om ni inte har sett Roblox Avatar del 1. Eller... testar bomben Always the Boom. Som är mina andra boom-videos. Så tycker jag ni ska titta på dem först. För det här är typ boom del 3. Så ni borde titta på de andra först om ni tittar på den här direkt. Men annars kan ni titta på den här sen. Nu blev jag superbomb igen. Bra jag bomben, eller vad säger man? Bättre, men jag vet inte vad man säger. Kuligare kanske jag säger. Nu ser ni här, det är 15 bomber till och med och 3 människor, så det går bra. Den här videon kommer nog bara bli 5 minuter till typ min, som typ. Jämfört med typ min längsta som är 59 minuter. Det här kan jag springa på 100% ett slag. Ja, jag sa ju det. Ja, så nu sprängde jag basen där och avslöjade en person. Så nu är det bara 2 kvar. Från sprängde den såklart direkt. Jag tror det är ungefär 1 minut kvar eller något sånt. Men... Ja, så det är liksom... jag vill vinna. Jag tror att om man vinner så får man 125, nej 100, ja, någonting med 100, eller kanske, ja, någon, man får pengar om man vinner. För de pengarna kan man köpa kistor och i de kistorna kan man få nya, jag vann. Det är 20 bomber och 0 människor, ja, för de kan man köpa nya bomber då. Titta på de andra först då, om ni inte vet. Eller alltså nu är det redan slut så då får ni titta klart, så glad.
Ni får likea och prenumerera och smasha igång klockan, dela och kommentera. Kommentera vilket spel man ska förlora i. Ja. En kista kostar 750, så jag har nästan råd. Jag har 725 kronor. Ja, så laddar jag nästa. I nästa boom-video kommer jag ju testa Superbomb. Titta på den. Så. Ja. Så kommer nog en ny video snart.